tillbaka till en video, eller vad säger du? Yeah. Ja. Vad ska vi göra för video idag? Q&A. Bra på det. Idag ska vi göra en Q&A. Vi har fått frågor av vår bästa kompis. Maja. Maja har själv en YouTube-kanal. Jag kan klicka en länk i beskrivningen till hennes YouTube-kanal. Så att vi ska köra igång med frågorna helt enkelt. Så ta med gärna upp den här videon och sånt där, så våra videos är väldigt omtyckta. Mm. Visningar, vi växer med prenumeranter, alltså likes. Alltså, det går bananas. Okej, okay, första frågan. Favoritfärg. Du får svara först. Turkosblå. Turkosblå. Min favoritfärg, jag tycker om många färger, men favoriten måste ändå vara blå. Men jag tycker om rött, alltså jag tycker om många svart, alltså. Men blå är absolut favoriten. Mm. Och är någon fler favorit än turkos? Rött. Rött. Ja, rött är fint. Rött gillar jag och sånt där. Så att det var frågan på som blev favoritfärg. Det är ganska få frågor, men vi ska försöka dra ut på. Så att vi ändå är ungefär över 5 minuters video det här. Fråga nummer 2. Favoritmat? Tacos. Tacos. Tacos är fan gott. Jag har väl haft, när jag var mindre, alltså när jag var liten, då var det typ blodpudding. Men i dagsläget så har man många favoritmat. Typ tacos, pizza, hamburgare. Men ja. Jag har ganska många, men tacos är ändå rätt gott. Det ska vi käka på fredag. Mm. Yes. Så att det kan bli en liten fredagsmys-vlogg kanske? Ja. Om vi har ork och energi. Precis. Så att fråga nummer 3. Vill du läsa? Varför? Där under. Favorit. Artist. Favoritartist, du får säga. Din favoritartist. Oj. Dotter. Dotter. Har du några fler än... Just, dotter favorit. Molly. Mm. Ja. Ja. Okej, okay, mina är ganska solklara. De som har följt länge är ju Rasmus Kosti är nummer 1. Rinnes Ronny är nummer 2. Örnen är nummer 3. Lån. Lån, ja, men... vad fan är Kassaslof eller vad fan är Kassaslof eller vad fan han heter. Mm. Nummer 4. Jag skulle kunna ranka russelåtar, alltså artister som gör russelåt eller spröglåtar. Jag skulle kunna göra en video att prata om vilka som är mina eller dina bästa strögartister. Ja, heter det. Okej, okay, det är en till fråga tror jag. Jag måste fan kolla. Det är så bra när vi har 2 telefoner att kunna göra sån här videos. Okej, okay, nu ska vi dra ut på det här. Nu ska vi säga saker om intressen. Här är fråga nummer 4. Ja, fem måste börja. Jag tänker att du får börja. Ridning. Mm. Ishockey. Ja. Fotboll att titta på. Mm. Ishockey. Ishockey, ja. Mm. Och något mer? Jag tror inte det. Okej, okay. Mina intressen är ganska solklara. Ett är innebandy, både se och spela. 2 fotboll. 3 faktiskt sociala medier, både TikTok och YouTube och Instagram och sånt där. Innebandy, fotboll, sociala medier. Musik är en stor del, en stort intresse som jag har. Det är det på mig också. Ja, du är också väldigt musikberoende. Mm. Alltså jag kan inte leva utan musik. Inte alltså, jag heller. Musik är livet. Alltså
är när vi är hemma och sånt där, när jag sitter och spelar, alltid vill jag ha något jag lyssna på eller någonting. Jag vill alltså ha musik runt om mig typ hela tiden, förutom kanske när man ligger och sover. Men när jag var mindre faktiskt hörde jag faktiskt på musik för att kunna slappna av. Mm. När jag hade jättesvårt att slappna av när jag skulle sova. Jo. Men sen har jag väldigt mer privata intressen, men det ska vi inte gå in på här. Så att som jag egentligen inte vill ta upp. Det finns ett intresse som jag håller lite mer privat. Mm. Som du vet om i alla fall. Ja. Men och mina nästa vänner vet om. Så att har vi några fler? Det är väl fotbollen har vi gemensam. Ishockey. Ja just det, hockey. Fan, jag får inte glömma hockey. Ja, men att se på, alltså på TV. Nej. Ja, på arena, se på TV. Ja. Hockey-VM, JVM. Ja. Skellefteå AIK, alltså och jag tycker om det mesta i sportväg. Jag gillar att kolla på det mesta sport, i alla fall vintertid. Vintertid är fan den bästa tiden att kolla på sport. För jag älskar höst och vinter, för att både jag själv spelar innebandy, för att jag älskar årstiden höst och vinter, för att innebandysäsongen drar igång och sånt där. Det är ju den sporten jag börjar med, alltså innan fotbollen, så att det är egentligen vad hösten och vintern har för min del varit en väldigt, den betyder mest det, alltså faktiskt när det kom till mina intressen. Mm. Ja. Ska vi säga, har ni några fler frågor? Det där var de frågor vi har fått från vår bästa vän Maja. Hennes YouTube-kanal finns länkad i beskrivningen. Hon växer också som fan, så att för var, alltså, det är inte bara vi som växer. Eller hur? Så att, så att det var egentligen allt för oss. Eller vad säger du? Japp. Så att då vill vi att ni ska göra vad då? Gilla. Och skriv vad ni vill se för video, så kan vi lösa det. Så att ni får oss bäst. Vi älskar er. Eller hur? Japp. Och jag älskar dig. Och jag älskar dig. Japp. Så ni får oss bäst, vi hörs, vi syns, ni är bäst. Yeah. Ja.